Hej och välkomna till dagens andakt. Här under sommaren så kommer vi i Härnakyrkan lägga ut en andakt varje vecka. Och de är baserade på pastor Daniel Röjås bok som heter Helt liv. Vi ser en bild på den här. Om du vill så kan du såklart följa med och köpa boken själv. Man kan bland annat beställa den från Mia Musik. Och vi kommer också ha ett digitalt kyrkkaffe där man kan få samtala med andra kring bokens innehåll. Och vi tar ett kapitel per vecka mellan vecka 26 och 32. Så ser upplägget och planen för sommaren ut. Och den här boken är en bok som i 7 korta kapitel hjälper oss att reflektera över våra liv och våra vanor. Och det kan ju låta som att det är frågan om någon typ av självhjälpsbok. Och just självhjälpsböcker är en kategori av böcker som jag har lite svårt för. Jag tror nämligen inte att livet är så enkelt att man kan tillämpa en strategi eller en metod på sitt liv och sen i andra änden kassera ut det perfekta livet. Men det är inte heller vad det är frågan om här. I första kapitlet står det ett par avgörande saker. Där skriver Daniel bland annat: "Tron är inte ett projekt som jag ska få ihop på egen hand. Det handlar om att bottna i Guds kärlek och hitta livets mening i att leva för honom." Och lite längre fram står det att det är viktigt att komma ihåg att det är Gud som ger växten, som hjälper oss till ett helt liv. Det kristna livet kan aldrig vara ett självhjälpsprojekt. Det är mycket mer dynamiskt än så. Det är ett samspel mellan mig och Gud, men också mellan mig och omvärlden. Inte minst behöver vi interagera med andra troende som är på väg mot samma mål. En annan viktig poäng som måste fastslås så här inledningsvis, det är att ett helt liv är inte detsamma som ett perfekt liv. Det finns inga perfekta liv, lika lite som det finns perfekta människor. För att förstå vad författaren är ute efter så kan vi vara hjälpta av att beskriva motsatsen mot ett helt liv, nämligen ett splittrat liv. Och det gör Joel Halldorf på ett träffande sätt i bokens förord. Han skriver om den moderna sjukan att ständigt dela upp och dra isär. Och jag tror att vi kan känna igen det där. Det finns något i vår tid, i det moderna samhällets utformning, som har en splittrande inverkan. Vi upplever att vi hela tiden dras mellan olika intressen. Det finns så många olika behov som vill ha en bit av oss och vår tid. Vår uppmärksamhet dras ständigt i olika riktningar av skärmar, arbetsuppgifter, fritidsintressen och familjens behov. När känslan av att livet rullar på lite bortom våran kontroll, den är svår att värja sig mot. Och när det talas om det där ökända ekorrhjulet, då nickar vi igenkännande. Hur kan vi hitta fram till ett helt fungerande liv mitt i en sån vardag? Är det ens möjligt? Sanningen är ju den att vi kämpar i motvind i många avseenden. Samhället gör det inte lätt för oss. Men Gud vill hjälpa oss. Och som församling och som syskon i tron så får vi också hjälpa varandra och utkämpa det här slaget tillsammans och inte ensamma. Halldorf beskriver också med en målande bild hur ett helt liv kan fungera. Han skriver: "Det handlar inte om ett liv som är intakt. Det har sina sprickor, men det hänger ihop ändå. De olika delarna är som grenarna på ett träd. Det spretar, men det finns något som håller dem samman. De är grenar på samma stam, fyllda av samma sav och livskraft." Vad är då den här saven? Vad är livskraften?
Vad är den röda tråden som kan hålla ihop de olika spretiga delarna i våra liv? Min tro är att det enda som kan hjälpa oss till ett helt liv, det är en levande relation med den treenige guden. Den gud som har skapat världsalltet. Den gud som vet vad det är att vara människa och som har gett oss sin ande som är ständigt närvarande. Det är alltså inte fråga om en metod, ingen överlägsen livsfilosofi eller raffinerad självhjälpsstrategi. Utan det handlar om en relation. Men utmaningen ligger i att just låta denna relation få vara vårt centrum. Våran röda tråd, våran livssav. Det är så lätt när splittringen drar oss i olika riktningar att Gud ibland nästan obemärkt får mindre och mindre utrymme. Och plötsligt så upptäcker vi att vi har förbassat Gud till marginalen. Det är då livet börjar skeva på allvar. Skutan tar in vatten och vi tappar orienteringen. Här behöver vi som kristna hjälpa varandra. Och det är egentligen skälet till att vi har beslutat att läsa boken Helt liv tillsammans som församling. Vi behöver nämligen få tala om livet så som det ser ut. Med vardagens splittring och krav. Vi behöver få tala om vad det är som vi längtar efter. Vi behöver tala om våra behov. Och hur vi kan hjälpa varandra framåt. Det finns ingen patentlösning. Men Gud vill peka ut en väg för var och en av oss. Det är möjligt att få leva ett liv med Jesus i centrum. Också i den här tiden. Ett liv som läks ihop till en helhet genom hans närvaro. Min önskan är att vi ska få ta de här sommarveckorna för att reflektera över detta, både enskilt och tillsammans. Att vi ska få samtala med Gud om våra liv och få hans perspektiv på vår vardag, våra beslut, vår framtid. Ibland så kan vi drabbas av den där känslan av maktlöshet. Vi kan få för oss att det finns ingenting som vi kan göra åt våran livssituation. Att andra prioriteringar inte är möjliga. Men det här är ju inte sant. Med Guds hjälp så finns det alltid en väg framåt. Och om du upplever att Gud har hamnat i marginalen i ditt liv, då finns det också alltid en väg tillbaka. Tillbaka in i Guds närhet. Han står där och väntar på dig. Vill ta emot dig. Det är så som Guds nåd ser ut. Och kanske är det vid den punkten du befinner dig. Eller den punkten du behöver komma till. Så här i början av sommaren. Tillbaka in i Guds närhet. Jag hoppas att du vill följa med på den här resan. Och att du ska få höra Guds personliga tilltal till dig den här sommaren. Vi har haft en vår som inte har liknat någonting annat som vi har varit med om. Vi vet inte hur situationen kommer till sig till hösten. Men en sak är säker. Vad vi än kommer möta så vill Jesus vara centrum i våra liv. Och min bön är att vi tillsammans ska få förstå hur Guds väg ser ut för oss som kristna i just den här tiden. Vad behöver vi för goda vanor? Vad behöver vi för gemensamma praktiker för att våran gudsrelation, den här kärnan, den här saven, för att den ska få hållas vid liv, för att den ska växa och mogna och inte försvinna ut i livets marginaler? Jag vill läsa från inledningen till Bibelns sång och bönbok Saltaren. Den här texten ger oss en smak av vad det innebär att leva livet med Gud i centrum. Det är en text som väcker min längtan efter mer av Gud. Jag ska också lägga upp texten, tänkte jag, så nu får se. Den ska vi se.
Så där läser jag från Psaltaren. Lycklig den som inte följer de gudlösa, inte går syndarens väg eller sitter bland hädare, utan har sin lust i Herrens lag och läser den dag och natt. Han är som ett träd planterat nära vatten. Det bär sin frukt i rätt tid. Aldrig vissnar bladen. Allt vad han gör går väl. Till sist skulle jag också vilja be den bön som finns i avslutningen av kapitlet Helt liv i Daniel Rajos bok. Det är en bön av Eugene Peterson och du får gärna be med i den bönen. Kanske kan den bli en viljeinriktning och en överlåtelse där vi får lägga den här sommaren och hela våra liv i Guds goda händer. Vi ber. Åh Gud, när min tro blir täckt av damm, blås den ren med din andes vind. När min vilja att lyda blir stel och rostig, smörj den med din andes olja. Återuppliva glöden i min kärlek till dig och den bredvillighet som präglade min första vilja till lydnad. Amen.